voor de Erdogan Niklas haar fått en öroninfektion, var sjätte timme får han antibiotika i form av en tablett på 200 milligram. När han efter 6 timmar får en ny tablett på 200 milligram återstår av den gamla dosen 40% i blodet. Okay. Vilken mängd antibiotika har han i blodet efter 3 tabletter? 3 tabletter kanske det är jättelätt att se. Men sen de 10 tabletter kanske det är lite svårare. Men vi provar först nu då. Första tablett. Så har vi 200 milligram. Vi pratar om milligram här. Så jag slipper jag skriva alla milligram där. Andra. Den som han har tagit nu. 200. Och sen den som är kvar. Och så bara 40% som är kvar. Tredje. Den som han har tagit nu. Plus den som är kvar för andra. Och sen den som är kvar för den tredje. Eller första. Menade jag. Som ni ser där. Är att jag kan hitta redan egentligen min A. Som är 200. Och så min N är 3. Och så min K är, som ni ser, det upprepande. Den som upprepar här. Och sen här. Och egentligen här i skriver man 0,4 upp till 0. Och här är det 1 nu då. Och sen den här blir 0,4 upp till 2. Så är det 0,4 mitt K. Så för att svara på den frågan, S av 3 är lika med 200 multiplicerar med 0,4 upp till 3. Subtraherar med 1 dividerat med 0,4 subtraherar med 1. Skulle kunna visa min miniräknare där. Så har vi 200. Jag skulle ha parentes där. Så 200. Sen parentes till. 0,4 upp till 3. Subtraherar med 1. Dividerar med 0,4. Subtraherar med 1. Så får jag 312 milligram. Och B är lite lättare att skriva. 10 tabletter, S av 10, är lika med. Då har vi 200, multiplicerar med 0,4, och till 10, så tar jag med 1. Dividerar med 0,4, så tar jag med 1. Exakt samma som vi ska göra. 2 där, nej, bara 1. 200. Multiplicerar med 0,4 upp till 10 subtraherar med 1. 2 stycken. Vi stänger. Dividerar med 0,4 subtraherar med 1. Eller bara dividerar med negativ 0,6. Det går bra också. 333 cirka. 33 milligram. Som finns i blodet.